Timmar. Ja. Men vi tar ett gemensamt foto på alla. Sen. Jaha, då ska it's time. Ja, då är det dags. Time to sign the contract with the devil. Har du läst på det? Vet du nu exakt vad det står där? Vi har ju faktiskt gjort det. Ingen aning. Vad är för datum då? 2011. 2011, där var det skönt om det var det. 8. Yngre än vitalare. Så. Fränt. Ska jag göra det också eller? Ja. Nästa. Sen måste jag skriva i amerikansk ordning. Shh, ska inte säga. Men jag lägger inte upp någon film sen. Det kan man göra sen på slutet och klippa. Titta hit också då, sen. Oj. Jaha då! Right. Så där då. Next! Kommer den äldre mannen i gänget. Gammel varulven. Snygg bakgrund här. Fantastiskt bra. Sådär då. Jävlar. Sista man till rakning. Ja. Hurra! Ja, men det är kul att göra det här med er, känner jag. Det var lite gråtfärg när jag skulle. Men är det signatur eller är det namnteckning på allt? Det är MZ då? Signatur på sidorna. Alltså, mm, bara... Men är det initialer? Är det signaturer sätter du på alla och så skriver man... Ja, jag vet. Men ni har gjort något annat konstigt. Men jag kan ju inte göra sådär. Jag gör sådär. Som en idiot. Jag var väl. Nu är det samma. Ja, men ni är ju så snygga. Kanske snyggare initialer eller? Du kan vara initial. Initialt. Glöm inte den där också. Här kan jag skriva fint. Och varför datum då? Det finns bara två andra som har skrivit. Ska du vara sådär nu? Börjar du kaxa? Nej, tyvärr. Vi tar bort dig från. Yes. Jag tar inget. Det skete sig. Ja, men sluta filma nu. Sen kan vi...